Kära 16-åriga jag. Kära 16-åriga jag. Kära 16-åriga jag. Kära 16-åriga jag. Jag är ledsen att säga det, men du kommer inte gifta dig med Brian i Backstreet Boys. Persa det inte i naven. Det gör skitont. Kära 16-åriga jag. Blek inte håret i onödan. Det kommer bara att trilla av. Kära 16-åriga jag, det var här de tog bort cancern. When you're out of breath, with nothing left to give. When you're left behind, lying on the ground. Det var något som kallades bröstcancer. Cancer? Det ordet tycker jag verkligen inte om. Du kommer få din diagnos när du är 18. 28, 21, 17, 31. Dina läkare kommer säga att du ska vara lycklig att de upptäckte det tidigt. Lycklig? Ska jag vara lycklig med cancer? Din läkare kommer säga att du behöver opereras. 4 månader av cellgifter. 3 veckor strålning. Och 1 benmärgstransplantation. Läkaren kommer tala om för dig att du aldrig mer kommer kunna bli gravid. Dina läkare kommer säga till dig att det inte finns mycket hopp. Att det aldrig kommer försvinna. Han kommer att säga att det är ingenting att oroa sig för. Han kommer att ha fel. I'll leave with you and find another way. Kära 16-åriga jag, du är stark. Det kommer bli bra. Men det finns några saker jag vill att du ska veta. Jag önskar att jag hade vetat. Och jag önskar att någon hade sagt till mig att det är okej att känna. Det är okej att känna ilska. Det är okej att känna frustration. Det är okej att vara ledsen och det är okej att känna saknad. Det är okej att skrika och stampa och slå. Men det är också okej att ibland vara glad. Och att skratta. Jag vill att du ska veta, för det är cancer som kommer stjäla 1 år av ditt och din bästa väns liv. Hon får sin diagnos när hon är 21 och blir friskförklarad när hon är 26. Kära 16-åriga jag, det är inte ditt fel. Man får inte cancer för att man varit elak, för att man svurit eller ljugit. Men det finns saker man kan göra för att minska riskerna. Som att inte börja röka. Snälla. Börja inte röka. Sola inte solarium. Och missa inte att gå på dina cellprovstagningar. Kära 16-åriga jag, du är inte ensam. Du är långt ifrån ensam. Varje år drabbas fler än 800 människor mellan 16 och 30 av cancer. Bara i Sverige. Det är 800 människor som är precis på väg ut i vuxenlivet. Som har hela världen framför sina fötter. 800 människor som alla har vänner, familj, närstående som älskar dem. 800 människor som har rätten att känna precis vad de vill. Kära 16-åriga jag. Jag vet att du egentligen inte kommer se det här. Men någon annan kommer göra det. Och det kommer göra skillnad för dig. Kära någon annan. Kära vänner, kära familj. Kära syster, kära bror. Kära lärare, kära politiker. Om ni ser den här filmen, skicka den till någon 16-åring som ni bryr er om. Skicka den till någon som någon gång varit 16. Eller någon som kommer att bli. Genom att sprida den här filmen så hedrar du minnet av min bror. Han får sin diagnos när han är 23. Och förlorar kampen när han är 25. Genom att sprida den här filmen hjälper ni oss nå och hjälpa alla de unga vuxna som har drabbats av cancer. Alla de som är rädda, oroliga och ensamma. Vill du veta hur du eller någon annan kan få mer hjälp eller stöd? Besök då den här adressen. Dela den här adressen. Twittra den här adressen. Lägg upp den i din blogg. Dela den på Facebook.
Och kom ihåg, det är okej att känna. Till the storm is gone, just hold on.